filmar jag dig. Filmar du nu? Ja, nu filmar jag. Jag trodde du skulle ta kort. Nej, men det håller jag på. Ja, men jag håller på att filma dig nu. Så det är så. Jaha, men då så här, då ska man göra en sista va? Ja. Vi ska göra en Facebook-applikation som heter Vice Friends. Säger du Elin, är du shoppingsugen? Nej. Nu måste vi göra något.